Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Isak, ledning med 2-1 mot Örebro. Vad säger du om matchen än så länge? Nej, men jag tycker vi spelar riktigt bra. Tycker jag. Vi kommer till många farliga lägen. Det gäller bara sätta dit dem. Så jag tycker vi för spelet och sådär. Ja, ändå, även ganska tätt bakåt. Släpper inte till jättemycket lägen, utan ser bra ut. Bra tålamod. Fortsätter jobba trots det är jämnt i matcherna. Ja, det tycker jag de gör. För jag 1-0 i vårt powerplay igår. Och tycker inte vi stressar upp oss, utan vi kör på bara. Du och Engsund har tränat lite extra när det gäller styrningar. Och det blev matchavgörande igår. Vad säger du om din styrning? Ja, nej. Han lägger en bra höjd där och... Ja, det är bra att han trycker in direkt så vi får förbi puckarna från deras forward. Så det är bra med snabbt skott och ja, riktigt skönt att få göra mål. Hur är det ute på isen så här efter tre matcher? Börjar det märkas att man möter samma gäng om och om igen? Ja, men det tycker jag. Det är lite mer grinigt och lite mer så där kamper och sådär. Så det, jo, men det tycker jag. Det, ja, nej, men tycker jag. Och sen är det en liten högre domarnivå också, så att det tillåts ju lite mer i fasthållningar och så vidare. Hur är det liksom, fast man kanske är lite trött, och fortsätta kämpa? Ja, nej, men det blir alltid så i slutspel tycker jag. Tycker jag har släppts väldigt mycket nu senast, speciellt denna matchen nu senast. Så, men det blir ju en annan, lite annan typ av regelbok när det blir slutspel. Både på gott och ont tycker jag. Men, ja, det är ändå kul att få kampa om det. Nu vänder matchserien ner till Örebro. Vad gäller inför den? Spela med lite samma attityd som vi har hemma och komma ut hårt. Och de vill ju spela ett tuffare spel på hemmaplan. Och det gäller att vi är redo på det. Och sen att vi vårdar pucken bra som vi gör på hemmaplan också. Så ska vi nog vinna den matchen. Och sen att vi lägger in puckar som du kan styra in. Ja, exakt. Man får ha ängsen stora hela tiden, tror jag.